kan alla där ute. Var från Leo, Morgan, Rose. Den 25.2.2022. När det gäller landsförrädarna så har man inget positivt att säga om dem. Så det blir på grund av det oerhörda egoistiska med Socialdemokraterna. Det stavas makt. Och med den makten har de så gott som totalt förstört vårat kära fosterland Sverige, som våra förfäder med hårt arbete byggt upp och många gånger med livet som insats, för att vi, du och jag, våra barn och barnbarn ska få leva i ett tryggt Sverige med harmoni och stolthet. Men som det tog sossarna endast cirka 30 år att rasera, från att vara en stolt välfärdsnation på 50- och 60-talet. Varven gick på högvarv. Vi hade Volvo, Saab, textilindustrin, kullagerfabriken, SKF och tusentals uppfinningar. Allt detta gjorde oss kända och vi sålde allt vi tillverkade, även skor. Allt gick på export. Sverige blev ett välmående land, känd över hela världen. Under andra världskriget byggde vi upp landets industri. Efter freden 1945 och på 60-talet satte vi igång att riva gamla omoderna hus för att bygga upp nya moderna hyreshus. Sverige var ett föregångsland som nu är i förfall på grund av sossarna, och därför behövs nya som tar över. Ja, det behövs verkligen, och det är på tiden. Det är sista minuten. Nya tider. Folkhälsomyndigheten, scenario, smittspridningen planar ut till mycket låga nivåer. Läs mer på Nya Tider. Det är glädjande. Och så till något helt annat. Man riktar fokus från Sverige och talar hellre om situationen i Ukraina, för att slippa tala om de enorma problemen som sossarna ställt till med i Sverige. I stort sett gäller den dåligt skötta migrationen, med allt vad det innebär. Med all brottslighet som polisen inte hinner med att lösa. Givetvis ska man följa upp det som händer utomlands, och särskilt nu det som händer i Ukraina. Men det är ju val snart i Sverige, och då vill inte sossarna tala om det. Då talar man hellre om Ukraina. Det är ju smart. Så slipper man diskutera problemet i Sverige. Tänk på det, ni SD och Alternativ för Sverige, AFS. Glöm inte det. Låt dem inte lura in er i den fällan att ni ska bara prata om utrikespolitik nu när det är snart val, och särskilt det här som händer i Ukraina. Det är viktigt att prata om det som händer där. Det ska man absolut göra. Men det är ett smart sätt för sossarna nu att passa på att rikta fokus ifrån problemet som vi har här hemma och som de själva har ställt till med. De jävlarna. Ursäkta smådomen. Men prenumerera. Det är gratis. Tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då. Till
med.